Solen skiner, fåglarna kvittrar, det är vår i luften. Så lås dörren, dra för gardinerna, för nu ska vi spela. Så gott som alla spel är digitala nu för tiden. Och det här är ju fy och skam, för då går man miste om fina omslag. Därför så ber jag alla recensenter att rita sina egna omslag. Björn, vilket spel har du recenserat idag? Jag har recenserat Battlefield Vice, eller Hardline som det heter på riktigt. Men jag tycker det borde heta Vice, och det handlar om Miami, droger och bilar. Ja, Matilda, vad har du spelat? Ori and the Blind Forest. Ja, fast nu bad jag ju er faktiskt att ni ska rita egna omslag. Det har jag gjort. Syns att vissa har gått på peffan. Ori, ett 2D-plattform-action-äventyr gjort av Moon Studios. Det här påminner väldigt mycket om klassiska Metroid och Castlevania. Men istället för en vampyrdödare eller prisjägare så spelar man som en otroligt gullig liten varelse som heter Ori. Yes, och nu är vi mitt i prologen här. Och det är första gången vi träffar Ori. Och där är Ori. Vår lilla bebis, ja. Vårt gemensamma barn. Ja, vi har fått ett barn som ser ut som en blandning mellan en katt och en fladdermus. Ja, och en men det är en perfekt blandning. Och man älskar ju, alltså man älskar ju Ori från första ögonen. Mm, absolut. Ja. Man blir nog kär i Ori. Det är precis samma känsla tror jag som mammor har. Ja, när de ser sitt barn. Mm. För första gången när det liksom kommer ut. Så det är den där kärleken man har till lilla Ori. Det är kanske en av de absolut bästa sakerna med det spelet. Det är så visuellt fantastiskt vackert. Det påminner ju väldigt mycket om Studio Ghiblis, alltså de här japanska tecknade filmerna. Ja, han påminner lite om en Pokémon tycker jag, den här Ori. Ja, lite faktiskt. Lite. Och nu plockar vi apelsin. Allt är frid och fröjd. Mm. Österbottnisk idyllisk barndom. Nu plockar apelsiner i Pormo. Och du, ja, och rider till dagiset på din mamma och pappa. Mamma pappa, ja. Det här tycker jag är ett intressant sätt också, att man inleder spelet med att det inte bara visa bilder, utan att man också ibland styr själv. Ja, absolut. Man är delaktig här i den här barndomen, den här idylliska barndomen. Ja, jag kommer ihåg det här. Det är precis som att se på diabilder. Ja. Så här var det. Så här var det, de kommer drack ihåg vatten. Ja, samtidigt också som det ju är tragiskt. Det är väldigt tragiskt. För jag vet ju vad som kommer att hända. Och det är inte kul. Det är tungt, det är tungt. Och nu börjar den riktigt jobbiga scenen här. Ja, nu har apelsinerna tagit slut. Världen är svart och orange och ondskefull. Plötsligt är vi i Finland. I november. Ja. Hem i grottan. Hem i grottan. Död. Och det här är traumatiskt. Riktigt, alltså det är jättejobbigt. Riktigt traumatiskt. Och man tycker så mycket om Ori. Ja. Och man har liksom sett Ori i några minuter. Och man är redan helt förälskad i den här relationen de har. Ät mamma, pappa. Ät min apelsin. Så alltså riktigt, riktigt tragiskt. Och här börjar ju spelet. Här börjar spelet på riktigt egentligen. Så nu kör vi spelet här och det är faktiskt svårare än man kan tro det här spelet. Det ser ju väldigt trevligt och barnsligt ut. Men då händer det så där, så faller man ner här i de här taggarna och så dör man. Och jag har ju alltså dött 449 gånger hittills på några timmars spel. Och det är lite sorgligt eftersom man tycker att man är någorlunda bra på det här. Ja. Jag håller faktiskt med. Och med tanke på också hur mycket man tycker om Ori, alltså att man älskar den där precis den lilla varelsen, så är det ju väldigt traumatiskt också att se hur den liksom blir spetsad av taggar, dödad av monster. Mosad av stenblock. Ja, drunknar. Det är väldigt traumatiskt. Ja, och här ser vi lite av det här corruption som har hänt här i landet. Och det som vi försöker motverka dem med att yra omkring här. Mm. Hela skogen så har blivit förgiftad. Upp igen. Och inte hur många gånger jag har trillat ner för sån här och måste göra om det på nytt. Mm. För det finns ju alltså ett begränsat antal saves man får göra. Just nu har jag möjligheten till 6 saves, men i början kunde man bara ha 1 eller 2. Och då är det ju jättefrustrerande då man måste göra om saker. Ja, att man måste välja att okej, ska jag savea det här nu? Ja, och sen... eller savea om 5 minuter. Att precis. Vart kommer jag om 5 minuter? Ja. Det kan man inte veta. Ah, så här typiskt. Så får man göra om igen. Upp, upp, upp. Om du skulle bara måste välja ut en sak som är det bästa med det här spelet, vad skulle det vara? Det kanske är det här visuella. Det är så svinsnyggt, alltså, man får säga så. Men jag det är svinsnyggt spel. Det är sån här ögongodis. Ibland måste man stanna upp och se på spelet bara för att det är så fint. Varje scen så skulle kunna vara paus, screenshot, inreda ditt hem. Med Ori. Absolut, det går bra. Ja. Vad ska vara det sämsta? Det är kanske det här repetitiva, att man måste gång på gång göra samma saker. Och kanske att det blir lite enformigt efter en stund. Ja. Och jag tappar tålamodet, märker jag. Som annars jag inte brukar göra med spel. Så efter 45 minuter vill jag bara stänga av och göra något annat. För att det är så svårt. Ja, svårt. Och, liksom och just om man glömmer att spara så blir det enformigt. Precis.
Vem skulle du rekommendera det här spelet för? Jag skulle rekommendera för de som har kanske spelat plattformsspel förut och vill ha den här utmaningen, för det är ett ganska svårt spel. Det ser barnsligt enkelt ut. Ja. Men de som vill prova på vad det här med plattformsspel är eller har spelat mycket sådana själv. Och det här skulle kunna också vara ett spel åt nybörjare, för att det är ganska lätt att spela. Grunden är ganska enkel. Ja, men det är ganska svårt att inte dö. Ja, om man har något sån här komplex att man inte vill dö i spel så ska man inte spela det här spelet. Jag tänkte att vi ska titta lite på vilka spel som kommer ut i april. Och först ut så kommer ju förstås, det här har redan kommit, Xenoblade Chronicles 3D åt New Nintendo 3DS. Det här är faktiskt det första spelet som bara funkar på en New Nintendo 3DS. Funkar inte på en vanlig 3DS. Så vi måste alltså köpa en ny handhållen konsol? Du måste köpa en ny konsol för att spela det här spelet. Men det fina med det här är att det är ett så otroligt bra spel att det är nästan värt det faktiskt. Klassisk JRPG, påminner väldigt mycket om Final Fantasy 7. Det är stora robotar, det är tajta trikåer och mäktiga svärd. Vad mer kan man begära? Exakt. Mm. Näst ut så har vi Grand Theft Auto 5, kommer åt PC 14 april. Och det är ju det här när det nu kommer åt PC, så nu är det ju riktig grafik. Nu är det sådana som har riktiga datorer som får bättre grafik. Och det ser ni ju här faktiskt, att det är ju strålande. Det ska bli väldigt skönt att spela där på riktig hårdvara. Jag köpte spelet där på Xbox när det kom. Och det är ju en ooptimal upplevelse, skulle jag vilja kalla det hela. Sen också ska man komma ihåg att när det kommer åt PC så betyder det också att folk kommer att göra moddar. Och jag ser fram emot vad de kommer att göra för moddar till det här. Sen har vi Broken Age, kommer ut i slutet av april. Där är faktiskt legenden Tim Schafer, alltså, som har gjort Secrets of Monkey Island, Full Throttle, Day of the Tentacle, alltså de här klassiska point and click äventyrsspelen. Sam & Max. Och Broken Age, jag har själv inte spelat det, men det lär vara riktigt, riktigt bra. Visuellt väldigt snyggt, tycker jag. Kan du säga det, att det ser väldigt intressant ut? Ja, det är också kändisar som har varit med och gjort rösterna till det här spelet, bland annat Jack Black och också Will Wheaton. För alla. Han har intressanta reaktioner. Shut up, ja, precis. Så han är med. Han kommer väl inte att spela Wesley, men att han spelar säkert någon annan i det här spelet. Och sen har vi förstås Mortal Kombat X, eller Mortal Kombat 10, 14 april. Jag har sett jättemycket fram emot det här. Det är så klassiskt med Mortal Kombat. Det ska vara, det är corny, det har en de här senare spelarna har haft en rolig självmedvetenhet också. Att okej, vi tar oss inte på så stort allvar och det kommer fram i spelet och det tycker jag är så jättebra. Det driver lite med genren kanske? Ja, faktiskt. Mm. På tal om spel så tänkte jag också tipsa om ett litet spel som jag håller på med just nu som heter Rat on a Snowboard. Och det är ganska exakt det man får. Man är en råtta som har en snowboard. Råttan har också hjälm, vilket är väldigt pedagogiskt. Och ju längre du håller in fingret så desto högre hoppar råttan. Och sen när du trycker en gång till så gör man också tricks. Och så samlar man poäng. Och det är otroligt beroendeframkallande. Det är ju väldigt lätt att dö också i Rattan och snowboard. Jag är ju i och för sig expert, så för mig är det nästan omöjligt. Men att nu för tv:s skull så spelar jag med flit alltså dåligt, så att ni också ska få se vad som händer när man dör. Sen måste jag också visa en speciell mode i det här spelet som heter Exploding Meatballs. Det är precis vanliga rätten och snowboard, men det regnar köttbullar som spränger. Alltså Michael Bay kommer ju att göra en film om den här råttan och de här köttbullarna som sprängs. Kanske vi får Will Wheaton då som spelar en köttbulle. Vem rekommenderar det här spelet till? Och sådana som vill spela i smyg, för det är ju det bästa med det här spelet, just att man spelar med ett finger. Så alla som vill göra saker i smyg så är det här jättebra spel. Battlefield Hardline är en first person shooter utvecklat av Visceral Games och svenska DICE. Det är den nionde delen i Battlefield-serien och den här gången så är det polis och tjuv. Stämmer bra. Har du spelat många Battlefield-spel förut? Det har jag. Min favorit är Battlefield 1942 och sen på andra plats så kommer fyran faktiskt. Ja, vi hoppar rakt in i det här spelet och det är en bra feature med det här att när man börjar spela, som när man inte har liksom spelat på en stund, då får man se en recap på storyn upp till punkten där man har varit. Precis. Och i själva single player-delen så är det väldigt mycket fokus just på att det ska kännas som en 80-tals polis-tv-serie. Ja. Och jag har inte förstått om de har ironiskt skrivit det jättedåligt för att det ska kännas som en 80-tals dålig polisserie. Ja. Eller om det är meningen, för att det framgår inte. Att ibland är det liksom så dåligt så att en talande polishund skulle inte vara liksom långt borta. Och personligen tycker jag att DICE har inte släppt ett enda bra spel sen Pinball Fantasies.
Och, hårda bud. Jag tycker att jag känner redan hatmejlen börjar komma här, men så tycker jag i alla fall. Jag tycker att de är lite överskattade. No, om vi säger så här, Pinball Fantasies har ju bättre story än det här spelet. Helt korrekt. Men så här ser det ut, men det är då en polis här i Miami. Och vi ska nu försöka ta oss in här och få lite bevis i en liten knarkhärva. Till sin hjälp i det här spelet har man en fruktansvärt bra mobiltelefon. Mm. Som man kan skanna in och markera alla fiender man ser. Att man ser också var fienderna är. Ja, det är och även när man stänger ner sin mobiltelefon så ser man dem. Som en helt vanlig standardutrustad polis i Miami så har jag här min M16 med silencer och kikarsikte. Ja, det är lite annorlunda kanske än i Finland. Hej då. Ja. Det borde egentligen vara så att efter varje level när man har mördat någon så borde det vara så här 3 timmar när man ska fylla i papper och blanketter. Varför jag sköt den här typen? Är jag beredd på att ta konsekvenserna? Jag kommer att hamna i fängelse troligtvis för att det var min telefon som sa att jag skulle skjuta honom. Det skulle vara lysande realism. Byråkrati. Byråkrati. Battlefield. Byråkrati. Så är vi i ett nytt sånt här scenario där vi markerar folk med våra mobiler. Ja. Ska vi se här. Nu står de där. Och nu har du möjligheten att få dem att freeze. Ja. Och det får du göra, alla andra brottslingar som står där och ser på. Nej? Jo, alltså de här som stod närmast tittar man på. Ja. De här borta blir ledsna. Och en annan cool grej som sagt, när man börjar avsnitt man ser en recap. Så även när man slutar spela så får man se en next time on Hardline. Det där är ganska kul faktiskt. Det här är faktiskt jättebra. Jag gillar. Ja. Men Battlefield-spel handlar ju i sig inte om singleplayer-kampanjen. Så vi kan ta hoppa in i lite multiplayer. Och du också spelar det här lite grann. Jag har spelat det här lite grann. Jag tycker att det kändes inte som Battlefield tycker jag. Det känns som en dålig Counter-Strike. För jag tycker Battlefield ska vara mycket fordon och de ska gärna vara upp och ner i luften hela tiden. Ja, alltså problemet här är att det är liksom det är Battlefield fast med poliser och skurkar. Ja. Men det är liksom inte så mycket polisskurkar utan det är liksom Battlefield med lite nya skins och du har liksom personbilar utan vapen och du har mindre vapen och det blir liksom ändå som det är ganska tråkiga vapen. Det blir 2 stycken privata arméer som har bara lite olika fokus på vapen som slåss mot varandra. Och det är bara en stor potential som är helt bortkastad. Ja, jag tycker också, jag hade sett fram emot det här. Jag tyckte att det var liksom en bra grej. Men det känns inte som det funkar. Det är liksom så lite värde i det här spelet. Det finns så lite vapen, det finns så lite kartor. Om du vill ha hela spelet med DLC:n som finns och kommer så måste du lägga ut en bra bit över 100 euro för det här spelet. Och det finns ingen anledning. Nej. Ingen anledning att lägga ut de pengarna för det här spelet i det här skedet som det är just nu. Om du skulle måste, alltså att någon tvingar dig att hitta det bästa med det här spelet, vad skulle det i så fall vara? Det jag gillar med det här spelet ändå är att det är väldigt snyggt. Frostbite-motorn är fortfarande fantastisk. Jag gillar det här lilla episodformatet med tillbakablickar och next time. Ja. Att där finns det liksom en potential att faktiskt göra någonting väldigt intressant. Men eftersom singleplayer-delen är så svag så faller det lite platt. Ja, det blir nästan värre det att det finns en potential och att den inte når upp till det. Och det sämsta med det här spelet är nog just att det finns liksom ingen nytt bra innehåll. Det känns som lite DLC-content till Battlefield 4. Mm. Det här borde liksom ha varit med gratis om man köpt stora premiumpacking till Battlefield 4. Det är en snabb cash grab och just nu är det här ingenting jag skulle sätta pengar på. Vi rekommenderar inte det här åt någon, alltså. Det var det. Kontroller slut för idag. Nästa vecka så då är Susanne med. Hon har spelat Bloodborne. Och så är Benny med som har spelat Ride. Hej då! GG! HF!